Ja, god morgon. God morgon. Det är ditt Retima här från Östersjö Urfolksföreningen. Ja, jag skickade ett sms till dig och bad om ditt e-postadress. Och jag är inte intresserad av att lämna ut något. Nej. Jag har läst dina papper och så här, och jag delar inte den uppfattningen. Så att jag vill inte ha den kontakten. Nej, men är du medveten om att det pågår krigsfara nu? Ja, då, jag är medveten om ganska mycket i livet, men jag vill inte delta i den där. Jag delar inte de uppfattningen. Men på vilket sätt hjälper ni förbereda civilförsvaret? Jag är inte intresserad av att diskutera det med dig. Men ni har ockuperat alla fastigheter. Det finns ingenting till urfolk. Ni lämnar ingen fot. Nej. Det är inte jag och det är inte du. Du är ansvarig i det här. Ja, visst. Då är vi ansvariga allihop. Så det är ingenting jag har åt om. Men jag är inte intresserad av att diskutera det med dig. Men det handlar inte om ditt intresse. Det handlar om ditt ansvar. Ditt medborgaransvar. Vill du att jag bara ska lägga på luren eller? Ja, men du vet ju hur vi jobbar. Vi filmar alla dessa brott, hur ni gör. Hur ni stänger dörrar för urfolket överallt. Och det är brott. Och du filmar utan att du har tillstånd. Så att vi skiter i det. Jag behöver inte fråga era tillstånd att leva. Det är det ni försöker skapa. Att vi måste ha tillstånd att ha vatten. Vi måste ha tillstånd för att ha bostad. Vi måste ha tillstånd för att andas snart. Så kan ni inte göra. Det här är fascistisk ordning. Och tack för den. Nu lägger jag på ditt. Tack för idag. Visst.